sommardag, som en annan dag, han kom till en hamn på främmande kust. Leif Björk var hans namn. Han seglat runt hela världen runt på böljan den blå. Nu steg han i land och sa det som så. Att Skägeland är mitt fosterland, jag glömmer ej bort. Det folk som mig födde, mitt arv och min sort. Jorgala land blir mitt nya land, här bygger jag bo. Här slutar nu färden och själen får ro.